Hej! Vi ska fortsätta vår CSS-resa och nu har vi kommit fram till scale. Och scale handlar helt enkelt om att förminska eller förstora objekt med hjälp av CSS. Så jag kommer börja med att ge min div-klass en nytt attribut, eller nytt värde som är scale. Och jag börjar nu då med att skapa en ny regel för scale. Så det är en punkt och så scale. Och vi ska faktiskt jobba med lite grann samma sak som vi gjorde med roterade objekt. Vi ska jobba med transform. Jag skriver in transform, kolon och sen scale. Parentes. Och sen så, hur vill vi skala detta? 1,0 är standard och det är det som är på något sätt originalet. Så det är istället då in ett värde som är 0,1 jätteliten, 0,4 större, 0,9 nästan lika stor. Och 3,0 superstor. Så här kan man då fundera på vad vill jag ha för effekt utav storleksförändringen? Det jag har här på min bild är egentligen bara ett grafiskt block och sen så text, så att man kan skala det här ganska hårt utan att det händer sig jättemycket. En kul funktion som man kan ha då, det är ju att vi säger att det normalt är 0,1. Men så kan vi då sätta till en hover-funktion. Det betyder då att när man går med muspekaren över den här så kommer helt enkelt hover, kommer helt enkelt då den här förändringen ske. Jag skriver in där igen, transform scale 2,0. Och när du går med muspekaren över då så flexar den uppåt. Kanske blir lite väl mycket för demonstrationen. Här är kanske mer rimligt. Och då får man de här ordentliga hacken i musöverförandet. Och det kanske inte är så här supersnyggt. Och därför kan vi sälja till någonting som heter transition. Vi kommer ha en egen film utav det alldeles strax. Men transition, så kan man då ställa in att det blir en mjukare övergång när man då ställer muspekaren på den. Och det kan vara snyggt. Yes. Ta då fimpar övergången och transition. Det som är viktigt här att nämna innan vi går vidare, det är just det här med vendor prefixes. Vi måste förbereda den här koden att vara klar för äldre webbläsare. Så jag sätter till WebKit för Transform och MS för Transform för att klara av för Microsofts Internet Explorer och då Google Chrome, Safari och Opera. Lycka till!